1685, vilken matematisk modell eller formel kan beskriva nedanstående? Vilka begränsningar har modellen? Ja då, har vi A där. Snödjupet ökar med 2 cm per timme. Så har vi 2x. Den ökar 2 cm per timme. Begränsningar? Ja. Vinter kan ta slut, till exempel. B. Ett ljus är 24 cm och höjden minskar med 5 cm per timme när ljuset brinner. Så har vi I. Så har vi 24. Så drar med 5 cm. Ja, vad är den för begränsningar? Ja. När det är x måste vara från 0 till, vad blir det? 24 dividerat med 5. 4,8 timmar. Så. Timmar. Så när det är slut. Så det är bara, det brinner bara 4,8 timmar. Några stearinljus har ju 6 timmar bräntid. Så det är det. Det är begränsning. C. 20 gram av ett radioaktivt ämne sönderfaller och för varje år halveras mängden. Så har vi ju I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Så har vi 20 är från början. Så har vi ju om det är 10, alltså varje år. 10, och blir det 20 från början. Sen med A. Så har vi A är 0,5. Alltså dividerar med 2 där, är 20. 20, så A. Så har vi I är lika med 20 multiplicerar med A upphöjt till. Nej, vad det är A? Det är 0,5. Upphöjt till X. Begränsning. Ja, den kommer aldrig bli 0. Den här 20 blir aldrig 0. Men det beror på, till exempel 20 gram kanske är skadlig. Men kanske inte några milligram, till exempel. De kanske inte är skadliga. Den kommer aldrig bli 0 där. Men x aldrig blir negativ heller. Så. Det beror på hur skadliga det är. När de inte är skadliga nummer då är det ingen mening att tänka på det. D. Vi sätter in 2000 kronor på ett bankkonto. Låter pengarna stå orörda i 8 år. Så är det ju I är lika med. Fortfarande C multiplicerar med A upphöjt till X. Så har vi I är lika med 2000. Multiplicerar med A. Det vet vi inte. Vad det är för ändringsfaktor där. Upphöjt till 8. Det vet vi hur många år är det. 8. Så den här gäller bara om A är konstant. Om A är inte konstant. Det betyder att den fluktuerar. Alla. Räntorna kan bli högre eller mindre. Då gäller inte den här modellen. Det är bara den här modellen gäller bara när A är konstant.